Sup guys, I'm Gumboys here today and I'm back with another video. Oh, in that video, for a special video. It's about vlog. A special vlog. Och det är en vlog som ni har sett tidigare I den här kanalen. Det är one week in the life of Afghan boys here today. Så yep, ni har sett det förut och ni gillar det. Jag gillar att göra dem för er enjoyment. Vi ska typ åka om två timmar. Tåg kommer om två timmar. Vi ska försöka fixa vår kläder och allting. Så börjar vi med den här videon. Om ni inte har subscribat, se till att subscriba. Vad väntar ni på? Likea också. Och ja. En sak jag glömde nämna. Det har gått 3 veckor senast jag gjorde min senaste video. Och det är en fotbollsvideo. FIFA-video. Och jag hade planen att lägga till en till video. Samma vecka. Men YouTube... Såklart, de ger mig copyright så jag inte kan lägga upp den. Det var en reaction video till A36 och D-Block Europe som ni har sett tidigare säkert. Ni har sagt att jag har promotat den överallt, insta allt. Men ja, den kommer aldrig ut. Ja, det suger. Jag har taggat på att ni ska se den för jag har lagt effort och allting på den. Men jag ska se till att producera bättre videor till er. Men ifall ni fortfarande vill se videon så är den, så kommer jag lämna en link. In the description så kan ni bara se den där som en sån här liten privat bilaga. Ni får låta mig veta vad ni tycker om den I kommentarsfältet och allt. Så låt oss fortsätta. Så här är det dags att byta kläder. Jag kan inte gå runt med den här. Jag ska få hjälp med min kompis. Nu, jag är redo. Jag är redo för allt. Let's do this boy! Okej, okay. Och så rör oss mot tåget. Så kommer vi dit strax. Okej, okay, what's up? Nu ser jag, jag kommer ut från Burger King här. Köpte lite mat och så. Så nu, tåget det kommer om typ 20 minuter. Så vi ska gå på det. Så kommer vi dit till Göteborg. Och så, just nu är jag I tåget med min syrra här. Som chillar med sina pommes. Ja, vi har ätit lite här, som du kan se. Nu kollar vi lite I YouTube. Ja, vi har typ 4 timmar kvar. Vi kommer vara här I tåg. Så det bara att vänja sig. Ja, atmosfär. Ja, jag ska bara chilla. Fortsätt chilla med syran. Så kommer jag tillbaka till det. Till någonstans. Vi får fan I tåget. 2 timmar tills vi kommer till Göteborg. Tills nu, det enda jag har gjort är att chilla, ätit lite och kollat YouTube. Inte mycket annat. Inte så mycket att göra I det. Bara vänta. Kanske sova. Som min kyste håller på att göra. Så roligt ut. Anyway. Ja, jag kommer göra en del I Göteborg, nu var det en vecka. Men ifall ni har idé på vad ni vill se mig göra där, ni bara skriva kommentarerna så kommer jag försöka göra det. Ja. Kommer jag komma tillbaka till snart, så ses vi. What's up? Nu är jag tillbaka I Göteborg efter ett halvår, jag tror. Så nu? De har saknat mig. Jag vet inte om ni har saknat mig. Ja. Ja. Ja, med farbror. Ja, då. Ja, bra. Ja. Det bra? Ja. Fint. Det vlogg, ja. Ja, bra. Nu har lite rim här med sin bästis. Har du saknat varandra? Okej, never mind. Nu ska vi ha mycket planerat här I Göteborg. Ska vi träffa våra kusiner sen. Stoppa allesammans, nu är vi vid den kända bergsjön. Just nu är det jättefint. Vänta lite, jag träffar min kusin här. Min kusin! Fucking bror! Aj, aj, aj. Bra eller? Min bror. Vad händer du? Ja, bra bror, bra eller? Hur går det så? Ja, bra, ja, bra bror. Okej. Ja, vad har du att säga till blocken bror? Vad händer då? Ja, vi ska göra mycket eller hur? Det är klart. Men du är här, vi är aktiva.
Ja. Ses snart. Tjena allesammans. Nu är det andra dagen i Göteborg. Nu är jag chillar bara med min bror där. Inte mycket annat. What's up? Killar, vad gör vi nu då? Kolla just nu på en het match. Ja. Det är Tottenham mot Liverpool. Står 2-2. Goalscorers. Heminson. Kane. Jota. Två mål av Jota. Det är nice. Och idag har jag bara chillat. Jag har inte gjort jättemycket. Men imorgon, då smäller det. Då ska jag göra lite mer. Ska uploada. Vi ska göra video tillsammans, tror du? Ja, ska Omegle. Ska fixa en Omegle till er. Jag ska tvinga den här personen att göra Omegle. Jag ska inte göra det själv. Den här sajten, det är... Ni vet inte vad ni kommer se där. Man vet aldrig. Ja, det var min update på idag. Så hör jag mig lite senare. Så. Ja, det var nu likar man. Ajde, kom igen nu. Oh my god. Hej. Jag har 800 förra, nu jobbet. Oj, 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 oj. Det går inte bra. 839. 72. 72? Oh god damn. Nej, det är en dosa. Hej. Tjena igen. Jag är tillbaka för att kolla på Shang-Chi filmen. Det var en blast, alltså det var bra. Det gav en bra storyline, en bra bakgrund på vad filmen handlar om. Det var bra. Det var något nytt i MCU, i Marvel-filmerna, som man inte har sett förut. Lite asiatisk kultur som är bra. Bra att se ibland. Men ifall jag skulle rata den, ratat en 8 av 10. Det var inte perfekt, men det var jättebra. Det kommer inte toppa Spider-Man No Way Home som jag såg nyligen. En av de bästa filmerna jag någonsin har sett i liv. Och jag är inte biased, men det var sjuk. Och ifall du har sett den, så fattar du vad jag menar. Det var fett bra. Jag rekommenderar att ni allihop får kolla på den. Men ja, det var slut på den här dagen. Vi ses snart igen. Vi har flera dagar i Göteborg, vi ska utforska mer. Så har folket kört lite uppvärmning. Jag smattar dem som har varit. Nu har jag chillat min bror som inte har sett den.
Tjena, tjena. Ja, bra är det? Alhamdulillah. It's good. Är du bäst här? Det är självklart. Nej, jag ska visa dig på planen. What's up? Du vet själv att jag är bäst här, va? Ska vi inte hålla med där? Kanske bättre än han? Nej, inte bättre än mig. Ni är på väg till tåget med min bror här. Visit. What's up guys? What's up? Ja, han hjälper oss med att packa lite. Just nu ska vi hem tillbaka. Han bär allt, va? Jag bär allt. Nära. Bro, ja, jag hämtar Subway, man. Remember, eat fresh. Han har någon sån där BKB heter han. Bara Subway här. Yep. Så nu har vi varit här cirka 2 timmar. Ja, typ 3 timmar ungefär. Om 2 timmar vi är i Stockholm. Så det är nice. Så jag bara chillar och kollar lite YouTube här. Och på syran sover jag andra sidan. Som sist på vägen till Göteborg. Och ja, det var en rolig experience att vara i Göteborg. Det var roligt att träffa kusin och allting. Och se hur det var. Gilla läget. Ja, bra. Det var en fun experience. Jag kommer gå dit målgen snart igen. Då ni ska se mer. Ni ska se mer saker också. Vi paddlade. Vi bobblade tradition och så. Det är roligt. Alltså. Innan nyår då ni kommer se bra videor. Och efter nyår då ni kommer se en ny del i kanalen. Med lite hemliga videor som jag har berättat om. Som jag håller hemligt. Som kommer vara växa till för er allihopa. Ja. Vi ses snart, så kollar jag med senare. I'm home! Grace! Jag är tillbaks! Oh my god! Ingen är hemma! Jo, någon är hemma. Någon väntade på oss. Det visar. Ja, ingen. Ingen här. Jo. Min setup. Ingen. Det var en bra välkomnelse. Välkomnande. Det var bra ändå. Men ja. Jag wrappar upp den här videon för idag. Det var en bra ride. Hoppas ni har enjoyed den här videon. Hoppas ni har gillat det. Så jag och Missy här avslutar det. Subscriba, likea ifall ni inte har redan. Och vi ses i nästa video.